dagbok. Arbetslös dag 552. Jag ställer veckaklockan varje dag för att få en rytm i livet. Men den enda rytm jag får är rytmen av tomma och innehållslösa dagar. Rytmen av att vara och göra ingenting. Jag bestämde mig för att fylla tomheten med något av det manligaste man kan göra. Jag tjuvjobbade som byggjobbare. Som alltid när man tjuvjobbar gäller det att agera med pondus och snacka byggares språk. Oh, trä. Hallå gubbar! Snacka en bygg på vägen hit. Kör vi. Hej Greger. Hej, samma här. Det här är praktikantjäveln. Tjena. Greger var namnet. Bah! Här har du Makita. Har du jobbat med sån förut? En gammal favoritinstrument. Är det spik... Såg. Såg, ja. Fan, jag har ju med mig egen bräda. Kan jag gå lös på den? Såga till bögbrädan. Fikarasten hade jag sett fram emot. Lite härligt manstugg med grabbarna. Om Matte skyddar sig ordentligt, då kan man få virus på hela internet. Nej, det är fel, vän. Pluggar jag på detta hela natten. Vänta nu, så här ska jag vara. Varför är internet som en penis? Om du inte skyddar dig ordentligt, kan du få virus. Men när kronan trillar ner, så är det så jävla bra nu. Penis! Denne då? Vad är skillnaden mellan livet och penisen? Förlåt, för en 80-årig man. Livet är hårt. Penisen! Igen! Två penisar! Alltså, då är ju han... Han är 80 år, va? Så den hänger som en rem, alltså en lös. Det är de två. Skriva gick sönder sen. Är det masonit eller? Ja, man kan inte bara skoja. Man måste jobba också. Och det kan jag. Ta den här 2-tum-3an och så mäter du upp 4 meter. Såg och kapa av den. Ja. Så hur många tummar sa du? Ja, men vi vet ju hur många tum den är. Den ska vara 4 meter lång. Vill du bara mäta upp det nu? Det är det jag säger. Du kan inte använda tummarna, fattar du? Sluta. Gå härifrån nu. Jag jobbar ju här. Lämna det här bygget nu! Du! Brädorna kan du behålla och sågen med, för det är inte mitt överhuvudtaget! Positivt. Känslan av att bygga något med sina egna händer är oslagbart. Jag säger det! Jävla snuppet! Jag har smakat skit hela dagen! Negativt. Att byggare inte tycks gilla penishumor. Jag kanske skulle sagt kuk istället.